Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt Subnautica-avsnitt här på min kanal. Kolla så fint det har blivit, gott folk. Det bara växer och växer och växer massvis med blodrankor. Jag har nästan... Har jag fyra? Nej, jag har en, två, tre. Jag har fyra stycken sådana här lådor med blodrankor. Jag har nästan två stycken med sådana här rackare. Kan ta, jag vet vad vi kan göra förresten. Vi kan ta och hugga i sönder några. Och så planterar vi ut. Så det blir... så där. Så att det blir två helt fulla lådor. Med gelésäckar. Så där. Så tar vi sticker hit och hugger. Vi skulle faktiskt kunna... Nej, vi gör så här, gott folk. Vi tar och planterar ut på den där också, tycker jag. Nu när vi ändå har plats, eller hur? Det är ju ingen mening med att inte använda de här lådorna nu när vi har satt ut dem. Oj. Så. Sen tänkte jag faktiskt att vi skulle ta och sticka ut på lite upptäckningsfärd idag. Det känns som att det var ett bra tag sedan vi gjorde det. Så idag blir dagen då vi ska besöka djupet med våran nya... inte nya pronsuit, men vi har en ny arm till den. Vi har ju gjort den här drilling-armen. Så förhoppningsvis så kan vi hitta någonting ballt att borra i. Nu var det fullt här. Okej. Droppar vi av den rackaren där. Ska vi? En, två, tre, fyra. Okej. Vi gör så här. Vi tar och fyller ut. Kan jag få plocka upp? Hallå? Plocka upp. Vi fyller ut den här rackaren också. Nej. Okej. Så. Så. Finns ingen mening med. Varför är det inte det där? Jaha, okej. Okay, never mind. Det var därför att den var fullvuxen. Så, nu är allting planterat. Ska vi ta våran lilla Pronsuit och våran lilla Subnautica som nu, eller Subnautica, våran Cyclone som heter Busslasse och sticka härifrån. Frågan är dock vart vi ska. Vart är det? Har jag varit överallt på den här kartan? Eller är det någonstans jag inte har varit ännu? Den kan vi släcka. Så. Jag hoppas att vi har allting vi behöver nu. Bam! Varför skakar det för? Märkligt. Jag undrar om det är någonstans som inte har varit där. Nu ska jag se. Vi måste kolla vart Aurora är någonstans. Det där är vår gamla bas. Då är Aurora där, okej. Okay. Och bakom Aurora är det bara ingenting, va? Det jag tror vi har varit där. Ska vi åka rätt ut åt detta hållet? Jag för mig att den här ön är här borta. Ni vet den där ön med där vi besökte en gång. Och sen är vi sticker rätt åt detta hållet då. Jag tror inte att jag har varit så här långt bort. Hit bort alltså. Antingen dit eller dit. Om vi åker för långt bort till höger där så kommer vi till den här alienön. Nu tänker jag inte riktigt på hur jag åker här. Okej! Det är ganska grunt här, gott folk. Jag tycker vi sticker rätt ut åt detta hållet. Och hoppas på att vi inte kör på grund här. Wow! Här är det... massa sjögräs i alla fall. Vi tar en liten paus och så återkommer vi när vi har kommit bort en bra bit ifrån Aurora. Så där, då har jag kommit en bit bortåt och nu börjar det... ska vi se. Nej, jag måste stänga av båten först. Stäng av! Jag är ute rätt en båt, va? Det är ju en ubåt. Okej, jag fattar. Vad var det jag tänkte säga? Vi har kommit en bra bit bort och det börjar slutta neråt här.
Jag vet inte om jag har visat att jag har... Har jag det? Vi kan kolla här. Har jag visat att jag har gjort två nya armar till den här rackaren? Jag har gjort en sån här. Vad heter det? En sån man kan skjuta ut och dra sig in med. Och sen har jag gjort den här borrarmen. Förhoppningsvis... Ska vi se hur många... Jag kan gå 900 meter ner med den här rackaren, okej? Grejen med Cyclopsen är att jag kan bara gå ner till 500 meter med den. Hej! Försvinn härifrån. Kan jag skjuta på han? Kan jag borra han? Sticker han då? Jag tror faktiskt inte att jag har varit här nere. Det känns inte så. Vad gör du här? Uh-oh. Jag måste också säga stort tack för alla kommentarer. Vad är det här för någonting? Är det här nickel? Nej, det var silvermalm. Okej, vi tar den. Jag behöver ju nickel faktiskt. Tack för alla fina kommentarerna. Det hjälper sjukt mycket. Och det är riktigt roligt att läsa också. Så vill ni droppa en liten kommentar om något som ni kan tycka vore hjälpsamt, så får ni gärna göra det. Jag läser som sagt alla kommentarerna. Allting som jag borrar upp med den här hamnar i... Jag ska visa er alldeles strax. Hamnar i en liten låda som jag har på ryggen här. Jag vet faktiskt inte om jag behöver... Jag behöver ju ens mer silver. Jag ska hoppa ut och visa er. Här bak hamnar det. Så här ligger allting jag har borrat upp. Det jag egentligen skulle vilja hitta nu, det är typ nickel och lite andra så. Vad är det här för någonting? Ja! Det är ju en sån här liten rackare. Det här är från Alien, någon sorts Alien-bas. Ja, släpp ut mig, tack. Där, ska vi se här. Där borta var ju den lilla basen jag byggde en annan gång. Jag tror det var i förra avsnittet, eller förra avsnittet. Jag kommer ihåg. Ah! Shit! En liten warper. Ska ju fan ni warpa på mig? Jag blir ju rädd. Vad är det här för någonting? Är det saltavlagring? Undrar om man kan komma ner i den här. På något sätt. Känns inte så, va? The warper. Vad vill du mig? Jag tycker vi fortsätter åt detta hållet. Vi fortsätter neråt. Vi är på 263 meters djup. Vilket typ inte är så djupt faktiskt. Vart tar vi våran Cyclops då? Där uppe. 291 meter bort. Nice. En liten ruby. Oh, kan jag plocka upp den med min drillarm? Nej. Det kunde jag tydligen inte. Okej. Okay. Behöver jag rubies nu? Nej, det tror jag inte. Shit, vad många sådana här sandhajar det är. Undrar om någon kan göra sönder min prawn suit. What? Åh, det såg ut som något helt annat. Ska vi se. Ja, men här har jag nog varit, eller? Har jag varit här? Väldigt oklart. Det känns kanske inte så. Nej, här har jag inte varit. What? Join Alters Board of Directors. Nice. Vad är det för någonting? No signal. Här har jag definitivt inte varit. Så, hade inte jag gjort en flashlight? Ska vi se. Det hade jag visst det. Så. Där. Här har vi grappling arm. Den har jag faktiskt resourcat redan. Nu vill vi inte hamna så att vi inte hittar ut här. Vad är det här då? Nuclear reactor, det har vi resourcat. Vad är det här? Databox. Lär vi oss någonting nytt? Nej, det gjorde vi definitivt inte. Det är så sjukt mysigt det här spelet att bara vara ute på upptäckningsfärd. Och jäklar vad långt ner.
Jag ska nog hämta min prawn suit här innan vi gör någonting annat. Vänta nu, det var inte här jag kom ifrån, va? Ja, jag tappar bort mig. Det var in här kanske. Jajamän. Vi ska ta och snika förbi här och se ifall vi hittar någonting annat. Nej. Fanns det ingenting mer? Kanske. Oh, vi kan gå ner här också. Och vi kan gå in här också. Vad är det här? Torpedoarm! Den har jag nog inte... Har jag resourcet den? Ja, det hade jag gjort. Okej, GG. Modifikationsstation har vi resourcet redan. Jag säger resourcet, jag vet inte riktigt vad det... Vad heter det? Det heter skannat. Pronsuit drillarm har vi definitivt skannat. Det här är en... Kan jag öppna den här? Nej. Det såg ut som att jag kunde öppna den. Modifikationsstation. Jag ska ta och... fixa lite syre bara. Så kan vi fortsätta undersöka alldeles strax. Det vill säga nu. Ska vi se. Här har jag inte varit än. Vi tar en sak i sänder. Där kan vi inte komma in. Här var vi. Bra. Då är vi med i matchen. Här kan vi gå in. Jag vill se ifall jag kan öppna den här. Nej, det kan jag inte. Då testar vi att gå ner här då. Oh shit. Det är ju fullt av gångar här. Nej, aj, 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 aj. Det där var inte så bra. Har jag med mig min... snälla säg att jag har med mig min... Åh, tack. Min laserskärare. Den är sjukt bra att ha med sig om man ska ut på upptäckningsfärd faktiskt. Ja, just nu så kör jag ju min Cyclops på batterier. Eller inte på batterier, men på de här lite större batterierna. Eller batteri... Vad de nu heter. Och de... Det går ju åt så sjukt mycket ström med dem. Vänta nu. Har jag varit här? Men shit! Här har jag ju varit. Det går ut åt så sjukt mycket ström med dem. Så jag skulle vilja hitta den här... den här andra typen av batterier. De här alien-batterierna. Men jag har inte skannat den typen av saken. Så jag kan inte göra dem än. Ingenting. Man måste leta grundligt här så man inte missar någonting. Frågan är dock vart jag kommer ifrån. Det här stället gör mig yr åt folk. Hur kom jag... Var det inte ett litet hål jag kom ifrån? Ja, där. Fucking, jag är blind i hela huvudet. Ah. 86% syre kvar. Eller 86 syre. Nu får vi se till att vi inte tappar bort oss här. För det hade varit högst obra. Oh! Nuclear. Reaktor. Det har vi skannat redan. Nuclear reaktor har vi skannat. Vad är det här? Den här har vi öppnat. Okej. Okay. Ja, men vad fan. Jag har ju varit här. Vi gör så här nu. Jag måste ha syre. Så kan vi hoppa ner en sista gång innan vi sticker härifrån. Hej Warper! Så, in här. Har jag varit här? Här var det grand. Så, där det vart. Nice. Där det vart. Nice. Och här det vart. Ja, det fanns alltså ingenting mer roligt här inne. Sjukt tråkigt. Shit. Då skiter vi i det här stället och så sticker vi. Oh, hopp! Det kan hända att jag har missat någonting nu. Och om jag har missat någonting nu blir inte färga på mig. Ska vi ta och... hoppa ner. Uh-oh. Det löste sig själv. Jag ramlade ner. Vad är det här för någonting? Kan jag ta den? Nej, det var ingenting. Här har vi... Vad är det här? Det här är månpool och det här är drilling arm. Okej. Okay. Ska vi hoppa ner lite till då?
Hoppas vi på det bästa. Oh yeah! Det där funkar ju faktiskt. Kan jag... dra den här upp mig nu eller sitter jag fast på sidan? Det är lite oklart faktiskt. Oh. Kom igen då! Kom igen då! You can do it! Nej, den vill inte. Okay. Vad är det där för någonting? Nej, nej, nej! Inte lägga den ner! 900 meter är för mycket! Okej, 626 meter. Ah! En ål! Här har vi mer vrak. Aj, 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 aj. Undrar om jag kan... blir han rädd ifall jag slår på han? Eller vet ni vad vi gör? Vi sticker härifrån bara. Här då. Vad är det här för någonting? Det här ser inte... det här ser lite farligt ut. Jag är lite intresserad... Uh-oh. Du ser lite läskig ut. What? Det ser typ ut som något gift. Uh-oh. Jag är lite intresserad av... den där plattformen som jag ramlade förbi. Ska vi ta oss upp igen på något sätt? Shit, gott folk. Jag vet inte hur jag ska ta mig upp här. Det här kanske var en jättedålig idé. Finns det något mer intressant här med de här vrakdelarna? Eller var det bara... var det bara vrakdelar? Det är sjukt mycket sån här blodolja i alla fall. Synd med den här pransoten att den är så jävla trög. Okej, okay, jag sticker härifrån. Hopp! Alltså man flyger ju inte så bra med den här rackaren. Jag tror man kan göra så här förresten. Så. Och så väntar man tills den är uppladdad. Vilket tar sin lilla tid uppenbarligen. Den är snart uppladdad. Och sen hoppar vi. Okej, okay. Det är så här vi måste göra alltså. Och sen när den är nästan slut så hopp, skjuter vi ifrån. Okej, okay, GG. Jag tänkte att jag skulle ta mig upp på den här plattformen jag såg. Och så återkommer vi när jag är där uppe så slipper ni se den här långtråkiga processen. Så där, då har jag precis kommit upp. Och jag vet inte om det här är en del utav Aurora. För det ligger en massa delar från Aurora här. Ja, det måste vara det. Jag hade ju hoppats på att det här skulle vara någon sorts alien... någon sorts alien-grej. Det var det inte. Här har vi nuclear fragment. Och vad är det här då? Månpool, okej. Okay. Det är bara delar som vi har hittat innan. Vilket var lite tråkigt. Så jag antar att det är neråt vi får gå då. För neråt har jag faktiskt inte varit. Ska vi göra en liten YOLO och hoppa ner här nu då? Eller ska vi hoppa över på andra sidan? Oavsett så måste jag dricka. Vital signs stabilizing. Enligt kommentarerna som ni har lämnat så är det på det djupaste djupet man hittar de här lite coolare prylarna. Kyanite eller vad de heter. Åh, oh, vad är det här? Är det här uran? Nej, det här är guld kanske. Ja, guld var det. Behöver jag guld? Nej. Det behöver jag inte. Så jag tror att vi tar och... åh, en liten spindel. Jag tror att vi hoppar ner här i djupet igen. Där jag precis kom ifrån. Oh my god, säg att jag inte dör nu. Och hopp! Aj, aj, aj. Sjukt obra ifall det är djupare än 900 meter här. 500 meter. 600 meter. Okej, okay. Det gick ju ganska bra. Jag önskar att den här var lite snabbare. Bly behöver det. Nej, det behöver vi inte.
Nu har vi den här äckliga sörjan här igen. Jag undrar om det här gröna är giftet som man är smittad med, det här alien... Det skulle mycket väl kunna vara så. Att det är det här alien-giftet. Så, nu hoppar vi ner igen. Nästan 700 meters djup. Jag tror inte att jag har varit så här djupt innan. Nu har vi en warper där. Jag vet inte om han är ute efter mig eller... Har jag bara hamnat i en liten håla här? Det är sjukt tråkigt ställe. Nej, jag tror att det här är en liten håla. Jag går åt detta hållet. Vad är det för någonting? Det är bly, va? Oh. Okej, jag har hamnat ner i en liten håla. GG. Hmm. Tar vi oss ut och så återkommer vi alldeles strax. Så där, då har jag tagit mig... Kan jag ha fastnat också? Då har jag tagit mig ur från den lilla hålan och hittat den här lilla floden av gift igen. Jag undrar om vi kan ta och... Undrar om vi kan scanna... titan. Undrar om vi kan scanna de här? Ja, det kan vi faktiskt. Brine Lily heter de. Jag vet inte om jag vill gå ner i det här giftet faktiskt. Det känns som en dålig idé. Vi tar och följer den här floden här. Ser om vi hittar någonting. Undrar om vi kan hoppa in i den där. Oj, sorry. Undrar om vi kan hoppa. Uh-oh! What the fuck är det här? Titan, det behöver jag inte. Vad händer där? Jag borrar lite på han, så sticker han härifrån. Swim to the surface stod det. Sjukt otrevlig rackare alltså. Sjukt otrevlig. Han attackerade mig. Det ska han ge fan i. Så det går längs den här floden. Den här floden med gift. Vad är det här? Nu börjar det spela en annan musik. Coolt. Jag har absolut ingen aning om att jag är på väg någonstans. Oh, vulkaner! Eller någon typ av värme i alla fall. De här är nya! De här måste vi scanna. Nähä, det var table coral. Fast grön sådan, okej. Okay. De här är nya. Jag ska dock ta fram min sån här... Och lägga ner den där. Ammo är boyd. Okej. Okay. Sjukt bra avsnitt det här. Kanske jättetråkigt att kolla på. Men jävligt bra för mig. Eftersom jag inte har... Vad är det här? Den tar vi. Eftersom jag inte har varit här någonting innan. Så är det på tiden att jag faktiskt... Undersöker... Vad som finns här borta. What is this? Det ser ut som ett asstort skelett av något slag. Ska vi hoppa ner eller? Let's do it. Oj. Va? Radiomeddelande? Det är första gången jag får radiomeddelande på sjukt länge alltså. Den usually high fossil remains. Oh, jag tackar, jag ser det. Det är ju ett stort skelett här. Glöm inte lämna en... What the fuck är det där? Glöm inte lämna en kommentar om ni vill se mer såna här typer av avsnitt där jag utforskar världen. Vet ni vad vi gör nu, gott folk? Vi går in och så trycker vi på spara här. Så. Så om det skulle bli några konstigheter så kan vi alltid respawna här. Om vi skulle dö typ. Där har vi någon fisk som inte ser så trevlig ut. Där har vi ett sjukt stort odjur av något slag. What the fuck? Nej.
Ja, jag hör dig. Den har vi sett en gång innan. Det där är en Ghost Levitan, tror jag. Levitan. Ja, skitsaksamma. Den är otrevlig i alla fall. Det kan vi komma överens om. Nu tänker ni att jag är lite dum i huvudet här. Och försöker närma mig. Och det är okej. För just nu så känner jag mig lite dum i huvudet också faktiskt. Det är faktiskt... Jag vill över till det där skelettet och se vad det där blåa på skelettet är för någonting. Alltså kolla på det här. Kolla på den här fossilen. Tänk när den här rackaren levde. Shit! Största djuret i sjön. Kan inte han där bara sticka? Just nu önskar jag att jag hade torped... En torpedarm. Nu är han äckligt nära här. Oj, vad fan tryckte jag på nu? F3. Kolet till level 2. Vad fan är det här för någonting? F3. Hur får man bort... Det var någon som sa att man kunde få bort hudden. F6 kanske det var. Ja, så. Nu ser ju inte jag sakerna. Nej, vi kör med hud på. Ska vi ta och hoppa över här nu då? Uh-oh. Nej! Jag attackerar han. Om jag attackerar han, då blir han rädd och sticker härifrån, eller hur? Han biter mig, vilket as! Så, jag slog lite på han. Frågan är om jag ska... Jag hoppar ut. Och så tar vi och reparerar. Så. My god. Reparera den här nu. Innan han kommer igen. Shit, nu kommer han igen! Kan han inte bara dö? Jag undrar om jag kan borra han till döds. Nej, det tror jag inte. Nu gör vi så här, gott folk. Nu kör vi en jolo här. Hopp! Ska vi se vad det här är för någonting? Kan vi borra på den här? Hej. Jag trodde att det var typ något typ av material. Vart är han? Ah! Shit! Försvinn härifrån. Äckliga odjur. Uh-oh. Vad fan? What? Vad är det här? Jag ramlade ner under giftet. Oklart om det här är jättebra. Ska vi våga hoppa ut här eller? Uh-oh. Inte bra. Aj, vad jag tog skada där. Okej, så vi ska inte hoppa ur våran pronsuit när vi är under giftet. Det var världens sämsta idé faktiskt. Tycker att vi fortsätter. Vad är det här för någonting? Lithium. Det behöver vi inte. Här har vi gott folk. Ja. Super duper nice. Nickelår. Det är typ därför vi är här. Oj, vad lång tid det tar. Och borra på den här. Vad lite vi får. Ja, det gör ingenting. Det är nickelåren vi vill åt. Jag undrar om vi ska ta den här nickelåren och sticka upp till våran Cyclops. Innan jag ser att vi börjar få ont om mat också. Så vi tar den här nickelåren och sticker upp till våran Cyclops. Och så fixar vi någonting att käka. Och sen ser jag att jag har spelat in sjukt länge här. Tiden bara försvinner när man spelar det här spelet. Det är helt galet. Är det slut nu eller? Okej, jag borrar i absolut ingenting. Nice. Det här är lithium. Åh, vilken jävla tur jag har. Jag ramlade rätt ner på en nickelår. Okej, då sticker vi härifrån. Vad är det här då? Aha, det här är sån här uranium igen. Behöver vi ens det? Inte för tillfället va? Jag skulle mycket hellre vilja ta mig här.
Kan jag få komma upp, tack. Är det här också nickel? Aj, gott folk, jag måste ta allt den. Jag måste ta så mycket nickel som jag kan nu. När jag ändå har hittat det, menar jag. Och för jag hoppas att det inte blir fullt i min storage på ryggen där. Så tar jag så mycket nickel som möjligt här. Och sen sticker jag upp till, som sagt, till min Cyclops. Nu har jag sagt det 5 gånger. Ska vi se. Nej! Storage has no room for this. Det är fullt i min... Shit! Okej, men då vet vi i alla fall vart vi kan få tag på nickel igen. Oh! Nu sticker vi härifrån. Ska vi se vart min... Vart är min... Oops! Jag har tappat bort min Cyclops, gott folk. Där är den. Okej. Okay. Vi tar en liten paus här och återkommer när vi kommer upp till Cyclopsen, tror jag. Oh. Oh my god, gott folk. Då är vi äntligen uppe. Det här var det sjukaste jag varit med om. Påminn mig att aldrig någonsin lämna min Cyclops så här högt upp igen. Sjukt drygt var det att ta sig upp här. Frågan är om det här kommer räcka. Kommer det räcka? Ja. Jesus Christ, my man. Nej, det där var drygt. Aldrig mer. Nu tänder vi upp här. Sådär. Och så kan vi kolla vad vi... Kan vi titta i vårat... Ja, det kunde vi faktiskt göra. Nice. Nu hade jag, kom jag på sen när jag var på väg upp, kunnat plockat ut från mitt förråd och lagt in i mitt personliga förråd. Och så hade jag kunnat fyllt på med mer saker. Men, nu gjorde vi inte det. Och så får det bli. Ska vi se, vad var det vi skulle ha nickel till nu igen? För det var någonting... var det någonting i den här som vi skulle ha nickel till? Nej... Jag har för mig att det var till... nickel till rymdskeppet. Det är jag ganska så säker på. Sen var det kanske någonting till en uppgradering. Bra fråga. Vi ska ta och göra så här, gott folk. Vi ska ta och sticka tillbaks till våran bas. Med allt nickel vi har hittat nu. Och dumpa av det. Och tömma alla förråd vi har. Och sen eventuellt sticka tillbaks hit igen och leta efter mer goa saker. Lite oklart vad vi bestämmer oss för att göra. Jag vill faktiskt ta och se om jag kan uppgradera. Jag menar 500 meter på Cyclopsen här, det är på tok för lite. Jag vill ju ha så att den kan gå ner till minst lika mycket som min prawn suit. Jag menar, jag har ju ändå uppgraderat min Seamoth, alltså den andra grejen där borta, att kunna gå ner till 900 meter. Så då borde vi kunna uppgradera den här till att gå ner till minst 900 meter också. Så kan vi ta den här rackaren neråt. Sen borde jag faktiskt utrusta den här Cyclopsen med allting som finns av försvar typ. Ifall vi blir anfallna av någon Levitan. Den har ju torpeder här om inte annat. Skulle kunna utrusta den med torpeder. Jag vet inte hur det funkar faktiskt. Men som sagt, vi ska ta och hoppa in i basen och se vad vi använder nickel till. Så återkommer vi alldeles strax. Så där, då var vi hemma igen. vilken sjuk utflykt vi har varit på. Jag funderar på om det där vi var i, vilket jag glömde markera vart vi har varit någonstans. Det jag skulle ha gjort, det var jag... Shit! Jag skulle ju ha gjort en sån här liten markeringsdosa, en sån där rackare som jag har där, och satt ut... Så att jag vet vart jag... Hur jag ska hitta dit igen. Men jag undrar om inte det var... The Lost River. Som folk har pratat om i kommentarerna. Där vi hittade det där asstora skelettet. Jag tror det. Det känns så. Nu ska vi upp och kolla här. Och hopp! Nej. Där. Jag ska se ifall det var här vi behövde nickel.
Till de här boosters. Jajamän. Plaststålstacka, nickel ore, aerogel och kabelsats. Experimental boosters. Ska vi göra dem, gott folk? Vi gör dem direkt faktiskt. Fan, jag kommer inte ens ihåg vad jag skulle ha. Okej! Okay. Vi behöver 3 nicklor, plaståttacka, aerogel, kabelsats. Hopp! Ska vi se in här och hämta lite nickel ore. Vi behöver 3 stycken. Så ser jag att vi behöver mat också. Illa kvickt. Kan dricka lite, så. In här och hämta nickel ore. Boop. Tar vi med oss ett gäng. Vi gör en kabelsats direkt. Kan vi göra. Vi kan faktiskt sticka in i våran... i våran lilla bas här. Och tillverka de här grejerna. Slipper vi dra massa ström på... på Cyclopsen i onödan. Tackar, tackar. De är så snälla och välkomna med ombord varje gång. Kabelsats, tack. Sen behöver vi aerogel. Då behöver vi 2 rubies. Har vi rubies här någonstans? Snälla, säg att vi har rubies här någonstans. What? Vad händer där? Där har vi 2 rubies. Men vi behöver 2 gelépuddingar också. Ja, det är här uppe. Där hade jag faktiskt en aerogel. Tar vi den? Hej, då får vi sticka ut och hämta det. Vi ser ifall vi hittar någon fisk i närheten som vi kan slå ihjäl med våran kniv. Inga fiskar. Man kan ju faktiskt äta de här gelégrejerna också. Här, det kan vi slå. Tack. Så. Tar vi med oss lite såna här. Man kan ju äta de här. Om man skulle behöva akutfood liksom. Och hopp. Aha. Där gick inte det. Jo, radion ja. Vi har ju fått ett litet radiomeddelande vi ska kolla på. Vi ska bara göra en aerogel först här. Så. Vad sa vi mer då? Kabelsats, aerogel, nickelår och... Shit, kom igen nu Whippet. Vad var det du? Plastståltacka. Då behöver vi... titan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh my god, jag hade 10. Så. Vad var det till plastståltackan då? Var det lithium? Ja, just det. Där. Så, då ska vi ha allting som behövs till raketboostersarna. Nu ska vi kolla här också vad det var man behövde nickel till. Reaktorstav. Ingenting där. Ingenting. Där var det någonting i verktygen. Var det här luftblåsa? Nej. Det var inte verktygen. Var det här då? Purple tablet. Ancient alien tablet with a purple symbol. Ja, men vad fan, vad ska vi med dem till förresten? I do not know. Här var det ingenting. Jag tror att det var eventuellt till de här uppgraderingarna här borta. Tar en liten kik. Modifikationsstation. Nu snackar vi. Där har vi kyaniten igen. Den måste vi också hitta. Men då kan vi göra den här i alla fall. Då behöver jag den här MK1-modulen först. Och den får vi härifrån, va? Om vi inte redan har någon sån. Det tror jag inte att vi har. Vanliga moduler. Okej, jag kanske har den där uppe. Eventuellt. Här behövde vi också nickel. Men det var så mycket annat där vi behövde. Crystalline sulfur. Och där behöver vi kyanat igen. Okej, så det är kyanit vi behöver. Och vi behöver den andra gula grejen. Ja, det är inte lätt inte. Så först och främst så ska vi ta och sticka upp. Och göra den här boostern.
till våran Neptune. Jag menar, uppdraget här handlar ju egentligen om att komma ifrån den här planeten, eller hur? Men för att komma ifrån den här planeten så måste vi tydligen bli av med våran sjukdom. Ska vi se? Det var någon som sa att jag kunde ta med handskarna. Så skulle jag se att jag var sjuk. Fast det gör jag inte. Jag är inte grön på mina händer. Ha! Betyder det att jag inte är sjuk då? Bra fråga. Så. Gör den här. Åh, oh, jäklar! Musiken då! Shit! Kan vi ta bort våra lilla cyklop nu? F5, F6, så. Grymt! Snacka om boosters. Det var inte mycket saker som behövdes för att göra den här boostern. 3 nickel liksom. Lite plaststålstacka. Vi ska se. Kan vi tillverka någonting mer här nu då? Neptune Fuel Reserve. Då behöver vi plaststålstacka. Ion Power Cell. Där är den. Där är den där rackaren. Den alien-grejen. Ion Power Cell. Den har vi inte kunnat lyckats scanna fram än. Sen behöver vi Crystalline Sulfur och Kyanite. Okej. Okay. Det här är långt ifrån. Det har vi inte saker till än. Nu tar vi och sticker ner och lyssnar på radion. Och sen tackar vi för idag. Ja, så är det faktiskt, gott folk. Lyssna på radion och sen tacka för idag. Sen ska vi försöka att hitta tillbaka till det där Lost River i nästa avsnitt. Så vi kan utforska det stället lite mer. Okej. Okay. Så jag fick ett radiomeddelande som jag absolut inte förstod. Nice. Det var inget vettigt alls med andra ord. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att lämna en trevlig kommentar. Tips och tricks uppskattas alltid. Glöm heller inte att kolla in morgondagens avsnitt. Så ses vi då. Ha det bra! Hej då!